Visa att vinkeln x är 36. 31, 22 är den. Vi kan börja med att den här och den där är lika. Så det måste vara x där. Och den här, om vi kallar den här för totalt är det skulle vara 180, så det måste vara 180 grader minus 2x där då, den här. Och den här, eller kanske en annan penna. Den här tillsammans med den här är 180, så det betyder den här måste vara 2x. Och då har du också likadant där, den här och den där är 2x. Och den här är x också. Därför de är lika. Nu har vi lagt allting nu. Hur ska jag bevisa att 180 grader minus 2x är lika med 2x. Det var den. Nej, plus 2x. Den här måste vi bevisa ju. Plus 2x är lika med 180 grader. Och så den här. Sidovinklar är de. Så skriver jag här sidovinklar. Det är vår påstående. Så att den här är 0. Så har vi 180 grader är lika med 180 grader. Nu är vi redo att använda den här stora triangeln. Den där orangea. Så har jag 2x. Börjar jag med den här. Alltså 2x. Och därmed vi har 2x där också. Så 2x. Sen har jag den där. Och därmed x är lika med 180 grader. Och min motivering, det vet ni redan. Vinkelsumman i en triangel är 180. Så har vi 5x är lika med 180 grader. Dividerar vi med 5, dividerar med 5. Så får vi x är lika med 18 dividerar med 5 är 3 och sen vi har 30 där, så har vi 30 dividerat med 5 är 6. Så har vi 36 grader. Vilket skulle man kunna bevisa?